Det var roligt att du var hemma hos Linda och filma igår också. Ja, ja, det var ju mysigt. Och fråga om det är, det är detta huset som är spökhuset. Ja, jag ser ju det i skymningen sådär, ja, helst, varje kväll. Jag lägga mig. Ja, ni bor ju nästan här bredvid där. Undra, men att du inte själv såg att han var hemma hos dig, Linda. Det var, det var inte, han var inte precis utan han stod liksom snett nerifrån upp. Men det var ju otroligt oroväckande, Ingmar, att du kände igen mitt hus. Nej, jag kände igen planket. Gjorde jag. Ja. Ja. Alltså staket. Det var ganska slitet gräs utanför där jag såg. Det kanske där Ingmar står på kvällarna. Ja, jag känner någonstans att det är så här nära nu att det är två besöksförbud som utfärdas. Ja.